Hej och välkommen till den här bålträningen. Du behöver en kudde och vi kommer direkt ner till liggandes på rygg. Så ta dig dit på något sätt som känns bra för dig. Så kom till liggandes på rygg med böjda knän och hälarna ganska nära rumpan. Armarna längs med sidan av kroppen eller lite mer ut som flygplansvingar om det känns bättre för dig. Så vi börjar här med att värma upp ryggraden lite grann. Så vi lyfter rumpan upp mot taket samtidigt som armarna kommer upp över huvudet. Försöker att rulla genom ryggradskotorna här. Hela vägen upp, aktivera rumpmusklerna där uppe och långsamt ner. Låt det här vara en flödande rörelse där du andas in när du lyfter upp. Och andas ut när du sänker ner. En sista gång här. När du landat ner så tar du kudden och lägger den under ditt bäcken. Så under höfterna, under rumpan. Lägger armarna längs med sidan av kroppen och lyfter upp benen till en 90-gradig vinkel med flexade fötter. Långsamt kommer över med benen åt ena hållet in i en liten rotation och kommer tillbaka till mitten. Andra sidan. Det behöver inte vara en stor rörelse, men långsamt tippar över benen. Hakar på med andetaget så varje gång du andas in kommer knäna åt sidan och när du andas ut kommer de tillbaka till mitten. Tar hjälp av handflatorna och armarna som stöd och stabilitet och försöker att rikta revbenen ner mot höftbenen eller bäckenet så du stänger revbenen och inte får en för svankig rygg. Om du vill avancera nu så kan du sträcka ut ena benet när du har fällt över åt ena sidan. Så du tar det benet i så fall som är närmast golvet. Så du andas in, kommer till sidan, sträcker ut, andas ut och kommer tillbaka till mitten. Fortsätter så några gånger till och så ska vi göra ytterligare en avancerad version alldeles strax. Behöver du stanna på någon av de tidiga versionerna så gör du det. Lyssna på kroppen. Gör aldrig någonting som inte känns bra för dig. Så nu då, om du vill så kan du jobba med raka ben istället och långsamt tippa över. Så det är precis samma rörelse. Vi vill hålla den lugn och kontrollerad. När du andas in kommer benen över åt sidan. Och när du andas ut riktas benen och fötterna uppåt mot mitten och du håller flexade fötter igenom övningen för att det stöttar bäckenbottenmuskulaturen. Bra jobbat! Så två gånger till åt varje sida. Lugnt och kontrollerat tempo. Kontakt med andetaget och revbenen som riktas ner mot höftbenen. Nästa övning får du känna in om den känns okej för din kropp. Lägger armarna närmare kroppen och börjar rikta bäckenet upp mot taket. Så du med hjälp av dina magmuskler lugnt och kontrollerat lyfter benen nästan som bakom huvudet. Så det är en kontrollerad rörelse, ingen form av momentum här och benen stannar rakt ovanför bäckenet. Och det behöver inte vara ett stort lyft alls, det kan vara litet. Vi vill känna kontroll i rörelsen. Så fortsätt andas. Så fortsätter vi några gånger till. Och härifrån kommer vi till 90-gradig vinkel i knäna, flexade fötter och vi duttar ner hälarna en i taget i golvet.
Så långsam rörelse, ingenting förändras förutom att vi vinklar ner hela benet och duttar hälen i golvet. Tänker på våra revben här så att de inte sticker upp och ut utan stänger revbenen ner mot höftbenen. Andas och jobba i ditt eget tempo. Kanske vill du inte komma hela vägen ner med hälen. Såklart helt okej att stanna tidigare i rörelsen. Gör det som känns bra för dig. Bra jobbat! Nu tror jag att vi behöver sträcka ut kroppen lite så du kan sträcka upp armarna ovanför huvudet. Försiktigt komma ner med benen och sen lyfta hela bäckenet av kudden och verkligen sträcka igenom magen. Kanske röra lite på höfterna, bara göra det som känns skönt. Djupa andetag och vi ska fortsätta här med några övningar till. Så vi kommer ner och lyfter sen ena knät in mot magen och sträcker igenom det andra benet in mot luften. Håller på baksidan av huvudet och gör såna här cykelrörelser med benen samtidigt som vi twistar över kroppen och försöker nå motsatt arm mot motsatt knä. Och den här rörelsen behöver inte vara så stor som jag gör den. Återigen, lägg det på en rimlig nivå för dig. Och om du vill öka tempot så kan du göra det nu. Så välj själv om du gör ett mer långsamt tempo eller lite mer intensivt. Bra jobbat. En till på varje sida. Och kommer ner. Ta några djupa andetag in mot magen. Håller knäna upp mot bröstet och bara gungar bäckenet lite. På något sätt som känns bra. En sista övning här på kudden. Sträcker igenom benen till en 90-gradig vinkel om det går. Och tar händerna på baksidan av ena benet. Drar in det mot kroppen 2 gånger och sen byter ben. Du kan göra det här jättelångsamt. Du kan ha huvudet lyft från mattan eller ha det nersänkt. Flexade fötter skyddar bäckenbotten. Så vi fortsätter det här några gånger till. Och vill du öka takten så kan du göra det nu. Då bara gör du ett ben in mot kroppen en gång och byter direkt. Sista övningarna på golvet här. Lite till. En till på varje sida. Och kommer sen ner med benen, vilar kroppen. Sträcker ut ryggen i en ryggradsrotation. Så ta bort kudden. Sträck igenom ena benet. Håll det andra benet böjt och fäst den foten vid det sträckta benets knä. Sen tar du motsatt hand på det böjda knät. Och tippar det över åt motsatt sida. Så att det blir en rotation för ryggraden. Kommer sen till andra sidan. Bara tar något andetag här. Slappnar av. Innan vi kommer till de sista övningarna på alla 4. Så när du är redo, kom ur positionen och ta dig upp till alla 4. Kanske behöver du lite extra padding under händer och knän. Då tar du det i så fall. Så kolla att knän är rakt under höften och handen är rakt under axeln. Vi hakar i tårna och härifrån kommer vi lyfta ett knä i taget upp från golvet. Bara någon liten centimeter. Och vi alternerar så ena knät och sen andra knät. Och du försöker lyfta det rakt upp. Så det kanske inte blir en stor rörelse alls och det behöver det inte vara. Det här kommer att börja aktivera de nedre inre magmusklerna. Så det här är första varianten av övningarna vi kommer göra idag. Och nu stannar med ett knä i luften och gör små pulserande rörelser med det. Så det kommer inte ner till golvet igen utan du lyfter minilyft av exakt samma rörelse. Bra jobbat! Upp, upp,
Och därefter vilar ner knät. Gör oss redo för exakt samma rörelse på andra sidan. Så du lyfter upp, puls, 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 upp. En liten, liten rörelse. Försöker hålla höfterna parallella. Sista nu, så upp, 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 upp. Och vila ner. Bara andas. Håller tårna ihakade i golvet och lyfter knäna ett par centimeter upp från marken. Här behöver vi ha koll på att vi kan dra naven bak mot ryggraden. Känns det här för mycket så tar du en av de tidigare varianterna vi har tränat på. Nu kommer vi lyfta knäna och även jobba med en rörelse i fötter och ben. Så vi tar ett litet steg fram med vänster och sen med höger och sen ett litet steg bak med vänster och sen med höger. Små, små steg här. Återigen behöver suga naven bak mot ryggraden. Förlänga toppen av huvudet framåt i rummet. Blir det för mycket, backa tillbaka till någon av de tidigare övningarna. Och sista, innan du kommer ner med knäna. Bara vila nu, sträcka armarna långt fram. Kommer in i puppy pose eller hundvalpen. Bara sträcker igenom ryggen, magen, hela överkroppen. Kanske sträcker fingrarna lite upp mot taket också för en stretch i armar, axlar. Andas djupa andetag här. Vi har en kort serie till att ta oss igenom. Så vi kommer upp till alla fyra och vi kommer in i en sidoplanka. Så ena armbågen i golvet, knäna i golvet, vinklar upp kroppen mot sidan och sträcker motsatt arm sen upp mot taket. Och vi kommer jobba här med en rotation, så armen som sträcks mot taket. På utandning för du den ner under kroppen och sen upp igen till taket. Huvudet kan komma med och blicken. Så när du andas ut kommer du ner och när du andas in sträcker du upp och igenom. Suger naven bak mot ryggen, håller en stolt och öppen hållning genom ryggraden. En sista nu. Härifrån sträcker vi genom det övre benet rakt neråt utåt. Placerar handen bakom huvudet istället för upp mot taket. Och försöker nu jobba med armbågen mot knät. Så du böjer i knät och för armbågen mot knät. Andas ut och kom ihop med armbåge i knä. Andas in och sträck igenom. Och alldeles strax gör oss redo för att komma ner med knät, upp med armen och små pulseringar med höften upp mot taket. Så upp, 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 upp. Och kommer ner hela vägen. Vi tar en liten sjöjungfru-stretch här. Så bara kommer upp till sittande. Och sträcker igenom den sidan som du precis jobbat igenom. Blunda. Andas in i den sidan av bröstkorgen. Innan du kommer ner och vi byter sida. Sista lilla sekvensen här nu. Så sidoplankan med böjda ben. Armen rakt upp mot taket. Hittar in i kontakten med naven, lyfter hjärtat lite upp mot hakan, utandning, kommer ner med handen under kroppen, inandning, sträcker igenom upp. Bra jobbat, sista gången. Och sen sträcker vi genom benet, placerar armen bakom huvudet, eller handen bakom huvudet. Böjer i knät, kommer med arm och knä mot varandra på utandning, sträcker igenom på inandning. Så långsamma kontrollerade rörelser, ta spjärn och stöd med armen och foten, benet i marken, lyfter igenom ryggraden. Jättebra jobbat. Och kommer här sen med benet ner, armen upp och avslutar med pulsrörelsen. Så små rörelser med höften upp, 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 upp. Och kommer ner. Ta den sköna sjöjungfru-stretchen genom sidan av kroppen.
Kommer sen till en sittande position på något bekvämt sätt. Andas in, sveper armar upp. Andas ut, sänker ner handflatorna framför hjärtat och varmt tack för mig.